Det var en känslig punkt. Aj, aj, aj. Säger du? Du sött med oss? Att ni inte spricker. Trött mamma. Liten trött valp. Två små valpar. Till. Titta. Står jag på bägge benen. Vad är det för ben som ligger där? Var det lustigt? Är buren bättre? Är det bättre inne i buren? Det vill ni ju bara. Mormor går bra också, utanför. Är dum. Du är inte ful då. Sitt nos.
Kom mamma också. Kom mamma. Skrattar. Här står en. Här står en. Hon vill vara med så gärna. Och